Dag 305. Får man vara opponent? Ormen var listigast av alla vilda djur som Herren Gud hade gjort. Den frågade kvinnan: har Gud verkligen sagt att ni inte får äta av något träd i trädgården? Första Mosebok kapitel 3 och vers 1. Problemet med ormen är inte frågan. Problemet är själva intentionen. Den dubbla agendan. När jag nu läser berättelsen om ormen i lustgården så måste jag säga att den har en väldigt mjuk approach för att vara just orm. Det känns nästan lite lågmält och ödmjukt, sättet som ormen ställer sina frågor på. Ändå är det ett av mänsklighetens allra giftigaste ögonblick. Vi hänger ofta upp oss på tonläget och det har naturligtvis stor betydelse för möjligheten till en konstruktiv dialog. Men i fallet med ormen är det den dubbla agendan som är det kusliga. Ormen har redan tagit ställning. I hela Bibeln står ormen som symbol för Guds största opponent. Hela scenen är driven av ett starkt negativt underskott och ormens enda ambition är att få med sig fler i fallet. Det är helt okej att vara opponent, att säga emot och ställa kritiska frågor. Ibland är det till och med nyttigt om någon vågar göra det och det är inte ormfasoner. Tvärtom kan det vara uttryck för civilkurage. Problemet med ormen är inte frågorna utan den dubbla agendan och det faktum att ormens hela agerande är dikterat av en grundmurad fiendskap mot Gud som ingen information i världen kan ändra på. Hade det varit en hederlig orm, och jag har ingen aning om hur det skulle ha varit, så hade den klivit fram till Adam och Eva och sagt att han tyckte att Gud borde dra något gammalt över sig, att paradiset var en bluff och att han tänkte lämna bygget och tyckte att Adam och Eva skulle göra samma sak. Öppet, ärligt, helt fel, men hanterbart. Om ormen hade gjort så, då hade han inte varit en orm. Möjligen en bitter, insnöad och felinformerad gnu, men ingen orm. Jag hoppas du förstår vad jag menar. Om du redan har bestämt dig, om du redan är 100% klar över vad du tänker göra och varför, håll då inte på och låtsas som om du vill något annat. Försök inte så missmod och tvivel hos dem som vill något annat än du. Var ärlig, och om du inte vill säga vad du tänker och tycker så går det alldeles utmärkt att hålla tyst. Men nedlåt dig inte till att bli en orm vars enda syfte är att förgifta så många som möjligt innan den kastas ut. Gud välsigna dig den här dagen.